kom vi näst. Vi är allra snyggast. Vi är allra snyggast. Tränar Diana, vad gör vi för något? Tjejer där aerobics och fitness. Nu nästa övning. Lyssna till EG. Om ni vill ha en uppgörelse efter skolan så ska ni få en uppgörelse. Ja, ishockey idag. Åh, hockey Kev. Du kan ju inte åka skridskor. Kan inte jag? Men vet du, Kev är den bästa målvakten här. Ja, jag har inte släppt in ett enda mål. Art, vi struntar i hockey. Jag kan inte åka skridskor. Patrik, du måste. Killar, vad ljuden ni gör. Vart är Leila? TG, gå vidare. Vi tittar inte på dig. Okej, Nia, vi frågade faktiskt inte er. Hörrni, vart är Leila? Lämna mig fred, jag vet inte vad Leila är. Leila är på andra våningen på fitnessklassen. Jag förstår inte, har vi fitness här? Ja, när jag behöver träna, sommaren, killarna och stränderna är snart här. Marta, jag förstår inte. Jag förstår inte varför Leila har gått och tränat utan oss. Vi går och ser. Tjejer, sluta inte! Benen högre, rumpan bak, kom igen! Tjejer, sluta inte! En minut nu, jag ska bara svara i telefon! Hej, Adima! Hej, jag är lite upptagen, jag har träning med tjejerna. Okej, hej då, de väntar på mig. Hej då! Kom igen tjejer, nu fortsätter vi jobba. Kom igen! Ner med rumpan nu tjejer! Ner nu! Bra tjejer! Jag förstår inte. Är det Diana? Är det Dianas röst? Va? Leila, kan vi prata med dig? Kom hit nu. Tjejer, vi tränar faktiskt här. Diana, en minut bara. Leila, det är första och sista gången. Skynda nu. Ett, två. Tjejer, jag tränar. Vilken träning vill du förlora vikt? Vill du vara bättre än oss? Ja tjejer, vad är problemet? Jag går på träningen, jag tycker det är kul, jag vill se fin ut. Du borde ha berättat för oss. Vad gör Diana där? Varför visar hon vad du ska göra? Tjejer, har ni inte sett Dianas annons? Hon har hyrt ett gym och lär bort träning mot lite pengar. Hon är riktigt bra tränare. Ah, så mot... Nu förstår jag varför Diana kunde köpa en iPhone 11 Pro. För våra pengar. Om hon köper en iPhone 11 själv så är det ju inte för era pengar utan de hon har tjänat ihop. Åh, Leila, du har förändrat dig så mycket. Leila, har du glömt vem du pratar med eller? Hallå, jag är faktiskt ledaren av gänget. Tjejer, vad är det för fel på er? Kan jag inte göra sport på grund av er? Låt mig vara. Marta, det här kan inte hända. Hon får inte köpa sig iPhones. Nej, jag håller med. Vad ska vi göra egentligen? Diana tror för högt om sig själv. Hon har öppnat ett gym och köpt sin telefon. Diana, vad ska vi göra? Vi ska förstöra hennes telefon idag. Hon kommer köpa en ny, hon tjänar ju pengar. Då förstör vi nästa också. Vi gör det hela tiden tills de måste lägga ner träningscentret. Bra idé, Diana. Hon får stänga sitt och så öppnar jag mitt eget. Kom igen, jag ska öppna träningscenter. Ja. Nu får vi tänka ut hur vi ska försöka telefonen. Så tjejer, ni har varit jätteduktiga idag. Ni alla har gjort det så bra. Men jag har några kommentarer. Så Julia, varför har du på din hoodie? En hoodie liksom. Kolla på Leila, hon har på sig en topp och leggings. Men Leila, varför har du inga sneakers? Så nästa gång har ni på er en topp, leggings och tajta kläder. Och glöm inte sneakersen. Då blir allt jättebra. Hej Diana. Så är det förstått tjejer, sneakers och mina. Och hej Dima. Så tjejer, nu är vi klara för idag. Men glöm inte att mån måste ni betala. Hej då allihopa. Hej då Diana. Gigi, ta med normala kläder. Självklart. Okej, hej då. Ses imorgon. Diana, är du trött? Jag har med mig kall cola till dig. Nej, Dima. Tack så jättemycket. Men jag är inte trött. Och jag dricker inte cola. Vad är det för fel på dig? Jag tränar ju fitness. Jag dricker bara vatten. Okej, nästa gång tar jag med mig vatten. Diana, har du många elever?
Dima, du kommer inte tro det. Det är faktiskt 10 stycken från varje klass som har skrivit upp sig. Och det är till och med folk från andra skolor som vill komma och träna med mig. Jag är så glad att jag öppnade där. Dima, jag glömde släcka. Kan du släcka? Dima, kan du tro det? Eller till och med Leila har skrivit upp sig. Wow. Lyssna, du skulle ju också kunna öppna ett gym där man kan boxas. Jag vet inte, jag kan prova. Eller taekwondo. Lyssna Diana, taekwondo är inte min grej, men boxning. Bra Dima, vi kommer vara de coolaste tränarna. Alla kommer vilja gå hos oss. Dima, jag ska gå och byta om. Jag väntar på dig i klassrummet. Vi har en grej på gång. Vi måste ta sönder Dianas mobil. Idag. 11 Pro. Ta sönder Dianas telefon. Förstår du att det är allvarligt? Vad kommer hända med oss? Är ni helt dumma eller? Hallå, ni är mitt gäng. Gå och gör sönder Dianas telefon. Vi får ta sönder den själv. Vi kan inte lita på er. Okej, vi kommer sno den lätt. Ja, det är inte samma sak som att ta sönder den. Okej, nästa pass får ni ta med ens telefon. Vad gör ni här? Låt mig komma förbi. Jag känner mig så bra. Tjej, jag känner att jag har tappat 5 kilo nu. Jag känner alla mina muskler. Jag känner mig så vig. Här är snyggingarna efter Dianas träning. Diana är cool, jag beundrar henne. Lyssna killar, vet ni, jag gick på Dianas klass idag och jag känner mig 5 kilo lättare. Jag kan känna mina muskler. Vad har dina muskler med att göra? Hörrni, jag känner mig så vig. Art, inte som dig. Kolla på mig bara. Gigi, jag är vig. Du kan inte jämföra dig med mig. Kom igen, sluta styla. Sätt er istället. Ni mäter att spotta istället för att äta snabbmat. Vilken snabbmat? Vi är på en jättebra diet. Art, jag kommer köpa en topp och leggings till nästa träning. Gigi, varför säger du det till killarna? De bryr sig inte. Gigi, jag är inte intresserad av din topp och leggings. Åh, hej! Visste ni att jag redan håller på att öppna min fitnessskola här på skolan? Ja, det gör vi. Hela skolan pratar om det. Jag är stolt över min Diana. Förresten så öppnar jag min boxningsskola. Ni borde komma. Jag killar, jag tycker att alla tonåringar borde sporta lite. Diana, tjänar du bra på det här eller? Jag berättar inte för någon. Julia, faktiskt öppnade jag inte det här för att tjäna pengar på det. Jag gjorde det bara för att jag tycker att ungdomar borde göra mer sport. Jag måste också betala hyra. Jag förstår. Nej, vi ska inte öppna det här. Nej, det är inte lönsamt. Åh nej. Ska vi gå till matsalen? Ja, vi går. Patrik, kom igen. Ja, det här är ens telefon. Ta den så drar vi. Fick ni den? Ja, här är den. Nu tar vi sönder den. Ska vi ta sönder den? Redo. Ja. Diana, håll i dig. Ja, nej, jag vill också. Marta, du är för försiktig. Janna, vi är klara. Nu drar vi. Nu kommer Diana köpa ny. Klart. Tjejer, vad kommer hända med oss? Patrik, du får inte berätta för någon. Så kommer ingen veta. Är det klart, Patrik? Diana kan köpa ny. Ja, vi går på en promenad idag. Kev, vilken lektion har vi nu? Jag tror vi har matte. Pizzan var så god. Hörrni, jag kommer snart. Dima, varför går du med killarna? Du borde ha väntat. Diana, jag väntar på dig här. Tjejer, ska vi gå på bio efter skolan? Tjejer. Gigi, vad är det? Kolla. Wow. Gigi, ta inte den. Tjejer, jag vet inte vems telefon det är, men vi måste ropa hit läraren. Nej tjejer, rektorn. Tjejer, vi tar reda på vems det är. Gigi, rör den inte. De kan tro att det är vi som har gjort det. Gigi. Kom igen, det här är inte kul. Den var verkligen här. Diana, vi gick med dig till matsalen. Vi har inte tagit din telefon. Hörrni, det är inte kul. Jag säger ju att jag lade den här. Och vem kan ha tagit den om ingen var här? Annat än er. Diana, vi gick tillsammans och kom tillsammans. Vi har inte tagit din telefon. Hörrni, det här är inte kul. Det var
iPhone 11 Pro, vart är den? Hörrni, killar, tjejer, vet ni vad vi hittade på toaletten? Hallå, det var någons telefon. Någon har så otur. Vänta, tjejer, det här är inte kul. En förstörd telefon, det här är inte kul. Jag har precis tappat min. Diana, vi kollar, jag hoppas att det inte är din. Ja, kom igen, vi har inte rört den. Vi vill inte att någon skulle tro att det var oss. Diana, kom hit. Vi har ju inte ens rört den. Vi ville inte att någon skulle tro att det var oss. Hörrni, det här är min telefon. Åh nej. Diana, varför? Vad har du gjort? Diana, jag tror det var 10G. Jag förstår inte varför 10G skulle göra sönder min telefon. Killar, vad gör ni här? Varför är ni alla på tjejernas toa? Det här är hemskt. Någon har förstört Dianas telefon. Diana har så mycket problem. Jag är ledsen för hennes skull. Vänta, Diana, den sönder. Ja, Leila, jag förstår inte varför någon skulle ha gjort det här. Kolla på den. Jag har precis köpt den. Den var så dyr. Diana, jag tror jag vet vem som har gjort det. Leila, berätta. Jag kommer ha ihjäl dem. Inte oss, vi kom precis, det var redan förstörd. Tjej, vad tysta, ni har inget med det här att göra. Diana, lyssna, jag tror att det är Marta och Jana. För de var så sotis på att du hade köpt en ny lur och öppnat en skola. Jag tror samma, ingenting nytt. Ja, 10G kan göra mycket. Ja, jag kommer inte slåss med Marta. Diana, självklart, Marta kommer slå dig lätt. Åh nej, jag har precis öppnat ett gym. Jag måste betala hyra. Och nu måste jag säkert köpa en ny telefon också. Tack Leila för att du berättade. Nu går vi härifrån. Hej, flytta på er. Vad? Märta, tog du sönder Dianas telefon? Va? Vilken telefon? Ingen har förstört en telefon. Förstått? Hörrni, man kan ju inte ens prata med dem. Tjejer, jag har dåliga nyheter. Jag tror jag måste stänga ner gymmet. Va? Diana, gör inte det här. Det här är din dröm. Diana, jag har precis börjat känna mig bra. Nej tjejer, ni förstår inte. Jag kan inte jobba utan en telefon och jag kan inte köpa en ny för att jag måste betala hyra. Hörrni, jag är ledsen för Diana. Vi också. Hörrni, jag måste prata mer. Det är vad som händer. Kev, kan du låna mig lite pengar? Och du Art, jag vill att du köper en ny telefon till Diana. Nej Dima, du får fortfarande skynda mig 500 för kaffe och bio. Ja Dima, du lånar alltid pengar och ger aldrig tillbaka dem. Hörrni, hjälp mig. Jag vill muntra upp Diana. Ni får min första lön. Art, kommer du låna ut pengar? Om man ger tillbaka dem så ja. Dima, lova att ge tillbaka dem. Hur mycket behöver du? Grabbar, jag har 25 000, jag behöver 14 till. Låna mig 7 000 var så kommer jag beställa en ny telefon till Diana. Hur mycket? 7 000? Dima, du har ett halvår på dig att ge tillbaka pengarna. Tack så mycket för att ni hjälper, jag beställer nu. Hej! Diana, var inte ledsen. Diana, vi ska fixa massa nya kunder så du kan köpa en ny telefon. Säng inte ner skolan. Tjejer, jag vet inte vad jag ska göra. Det här är 10G. Diana, din skola då? Hur mycket kostar den? Jag och Marta vill också vara med. Ja, det vill vi. 10G, jag vill inte ha er i mitt gym. 10G, vad gör ni här? Wow, min brorsa här. Diana, vad håller han i? Vet du Diana, de tog sönder din telefon idag och jag köpte en ny 11 Pro Max med största minnet. Jag hoppas han ger tillbaka pengarna. Dima, va? Har du köpt en telefon på våra föräldrars räkning? Ja, lämna mig fred. Grabbarna och jag samlar in pengarna. Eller hur, grabbar? Ja. Han kommer nog aldrig ge tillbaka pengarna. Killar, ni är helt underbara. Dima, tack! Killar, tack! Här, Diana. Dima, ett rosa skal! Tack! Diana, så tur! Vi snor den imorgon också. Janne, där funkar det inte. Ska han köpa en ny telefon till henne varje dag? Marta, jag har en ny idé. Kom igen. Hörrni, är ni sotis bara vänner? Det är bäst att inte vara det. Ni som inte är det får gärna gilla videon, prenumerera och klicka på bjällan. Så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!